get low when the whistle go. Hallå allesammans, det är Sweet Trader här, tillbaka med en video. Idag ska jag visa en väldigt bra market crash metod som du kan göra under market crashen. Idag är det onsdag för mig och då är det den andra start en del, den andra delen av startämnena, förlåt mig, som kommer ut idag. Så då kommer många vilja köpa packs precis idag. Så det du vill göra nu, detta gjorde jag i måndags då med min kompis, funkar skitbra, är att ta guld och sen tar du 550 här, kan du ta. Du kan också ta 150 när vad crashet gör. Så det du vill göra nu, det är att efter en timme efter de mittfältarna har kommit ut, ska du gå och göra detta. Varför just en timme? Jo, för alla öppnar så här packs, 50k packs tror jag ute nu. Så vi kolla. Jo, de är uppe nu en timme och två minuter. Så då slutar de exakt när de andra kommer. Så jag tror inte man kan få 35k-pack heller, nej. Så då kommer det bara vara såna här vanliga, tippar jag på, om inte de lägger ut några 100k-packs eller någonting precis då. Men det tror jag inte. Så då så säljer alla de sina spelare som de får i packs för kanske 150 eller någonting. Så på en timme, så ja, du gör detta, så söker man här. Så då när jag gjorde detta med min kompis, så var det hela den här sidan var på kanske, alla var på 10 sekunder och man hittade jättebra bud, alltså Isco, man hittar Mangala, Remi och allting för bara 150 och 600 kronor. Så nu är det ju inte så jättemånga som utan packs längre, men här såg vi en Santika, oj. Nej, så inte vi sant, jag kan svara för 250, så man kan vinna sådana här rätt lätt. Hitta en Filipe Santana för 550. Så, ja, här hittar vi en Gundogan. Om man budar 600 kronor på dem så kan man bara quicksälja dem. Ifall här hittar vi en Weinefeller, så. Annars så kan man faktiskt göra, bara ta 150 här. Så kan man faktiskt buda på vissa här. Här får man fram väldigt många fler såna här rare-spelare, det trodde jag faktiskt inte. Men så är William här. Men ja, detta är väldigt bra. Jag och min kompis körde detta under market crashen i måndags, då när försvararna kom ut. Och det som hände då, det var att alla öppnade ju packs. Klockan 9 releasades försvararna. Så då så väntar vi till klockan 10. Så sent på månadskvällen, när jag ska. Men så väntar vi till klockan 10 då. Och då så kom det ju massvis med kort här på marknaden. Det var ju helt fullt med sådana här kort. Alla sådana här. Ungefär hela den här var så bara med fullt med kort utan en inform och sånt. Det kunde se ut så här ungefär, man kunde hitta en TV där hur lätt som helst. Ibland kunde hitta till och med Cavani där helt lätt, men tyvärr går det inte för mycket. Så ja, det kunde man hitta väldigt lätt. En annan tradingmetod är att du kan massbida, som jag har visat i väldigt många videos förut. Vilket jag tycker är skitbra, om man får säga så. Jag använder två spelare och lite mera. Men jag använde mest två spelare under den market crashen. Jag använde Remi. Nu går han tyvärr inte för så mycket. Han går av efter 2,5 kanske. Ja, han, kolla, han har gått ner väldigt mycket. Ja, här ser vi att han går för 2,3. Men det han, när han ju, ursäkta mig. Det han gjorde i måndags, det var att han gick för 3500, 3600. Så man kunde sälja för 3500. Och det jag gjorde då, det var att ta 2200. Och sen alla de här var på en minut som det är nu. Fast då gick han ju för 3500.
Så ja, det gick ju. Jag tjänar kanske bara 10K på remi på en halvtimme någonting. 10K fick jag på remi och så fick jag 10K på den halvtimmen fick jag också på isko. Som går för ungefär 1600 tror jag. Jo, han går för typ 1 och 3 kanske. 1 och 4 går han för. Så under måndagens market crash gick han för mig det var ungefär 1 och 6 eller något. Så han har inte gått ner så himla mycket, men ja, han har gått ner lite. Så ISCO kommer nog funka bra idag. Så det jag gjorde då, det var bara att ta 600 kronor. För min kompis, vi snackade på Skype och så. Han som ni brukar höra ibland. Vi har denna YouTube-kanalen tillsammans. Så det vi gjorde då, det var ju bara, hittar man så här 30 sekunder kvar, så hittar man på 150 och så. Så budar man på dem så kunde man faktiskt vinna på typ 600 coins. Detta kommer ju funka mycket bättre under fredag och söndag tror jag också. För det är då anfallarna och hela laget kommer troligtvis ut på söndag. Inget fastbestämt, men jag skulle 99% chans att de kommer ut på söndag. Så ja, det var lite tradingmetod här. Jag kan visa någon fler här som man kanske kan göra. Många öppnar ju vanliga 7,5K-packs. Då kommer det ju, det kommer skitmånga med healing och sånt här. Kan man bara hitta sådana här för 150 som alltså man bara budar på. Eller vad tar man, tar man fitnesskar där? Kolla, där fanns en för 150. Om vi budar 400 på den kan vi få den sen. Hittar vi en till. Så man hittar, kolla. Det är inte ens så här market crash just nu. Alltså jo det är det. Men alltså det finns inte överfullt med saker nu eftersom inte många direkt öppnar packs utan väntar sina coins och FIFA points till mittfältarna. Så ja, under den market crashen i måndags så tjänar jag 30K på 50 minuter ungefär. Vilket var, ja, för mig är det riktigt, riktigt bra. Som säger så vann vi faktiskt en för 400, så den kan vi nog sälja för typ 550 här. Och den här med. 3450. Och som ni ser här så, alltså Xavi han går ju för 2600 vilket är helt galet. Kolla här, vi vann en för 250. Det är ju helt sjukt. Kan vi sälja den för 500 så har vi tjänat ungefär 300 coins profit bara på 2 sekunder. Ja. Det kommer nog kanske fungera med manager också. Jag har inte testat det här direkt. Men detta kan nog funka. Se om webbappen vill jobba lite. Ja, nu jobbar den. Som ni här så kan man ju hitta. Skulle säkert tagit den på guld, men vet inte varför den är så slö just nu. Det är lite EA servers. Här ser man ju att 2500 finns det här om man. Så man bara tar guld. Sen kan man ta Barclays Premier League. Detta blir en rätt lång video. Men bara för att visa er att det finns hur många tradingmetoder som helst. Vad går han för? Han går för. Ja, vad kan han gå för? Nej, billigare. Så något sånt. Kommer igen då i servrarna. Ja, 1 och 2. Okej, han går för ungefär 1. 1 och 2. Så det man vill göra då är ta ungefär 950 på bid här. Så kommer man vilja bidda på alla här. Ett, nej, den gör man inte jättebra.
Om bidrar 950, jag skulle säkert tagit en 900 bara. Ja, det skulle jag gjort. Men kan man bara fortsätta bidda här. Den här kan man nog faktiskt vinna för 800, eftersom det är ingen som har budat på den direkt. Men denna videon blir nog ungefär, oj, den ska jag inte göra. Men denna videon blir ungefär, vad kan det bli, 6, 7, 8 minuter lång. Jag skulle bara visa att det finns hur många trading-metoder som helst här. Du kan faktiskt också göra det med inform så här kanske. Vi kollar på Shane Long. Som då ska gå för inte 20 000. Han har gått 40 000 nu. 47 000 var den för. Kolla om jag fixar för 45. Där hittar vi en. Där har vi 43 000, så det borde ju finnas någon billigare. Här har vi, tar vi 40 000 och 43 000. Varför jag tog just Shane Long, det är för att det kommer ju som ni, ja, 42 500 verkar vara billigaste. Det kommer ju St. Patrick's Cup nu också. Och det vill jag också lägga till nu, att Market Crashen, det är de billigaste korten du kan hitta på St. Patrick's Cup nu. För nu efter Market Crash kommer alla undra, ja, vad ska jag göra nu då för trading och så. Så alla kommer köra så här Makidi och köpa sådana informs och sånt. Så vad jag rekommenderar att göra nu under Market Crashen, det är att du kan investera på Makidi. För ja, det är ju det bara det som jag gjorde innan. Du bara tar 650 och sen tar du, söker upp Makidi och sen så bara kan du bara bidda här på alla. Så han går på ungefär 1k vet jag, så kan du bara bidda på dem. Så kommer du under då när mittfältarna kommer ut klockan 7 idag, och då kommer du vilja trada klockan 8. Kommer du då vilja att köpa många Makidis och andra kort som kanske Gibson mittfältaren. Kanske kan få någon billig målvakt. Jag tror det finns en målvakt som heter Given som går för några k nu. Eftersom ja, folk har upptäckt att St. Patrick's Cup kommer snart att ha den bästa målvakten. Så han går nog för 3k nu, så du kan nog få han för kanske 800 coins eller någonting. Men det var allt för denna långa, långa videon. Tack för att ni har kollat. Det blev en väldigt lång video som sagt. Men jag ville bara visa att alla trading-metoder går nu under Market Crashen. Så ses vi i de andra videos. Glöm inte att prenumerera. Och snälla, dela denna kanalen med dina vänner. Så ses vi i nästa video. Hej då killar!